Nu ska vi närmast prata om och med mannen som spenderat över 30 år i svenska fängelser, som efter det startade KRIS, Kriminellas revansch i samhället, och som nu efter 21 år i den verksamheten lämnar och tar ett steg åt sidan. Nämligen om Christer Karlsson, god morgon, välkommen. God morgon, tack så mycket. Varför lämnar du KRIS? Du lämnar över stafettpinnen. Man är väl gammal och förstår du, man måste ju ta tag. Nej, jag skojar. Nej, alltså det är ändå ditt verk, alltså det måste ju vara som en alltså jag tycker ju att jag liksom på senare tid kanske blev en liten bromskloss då för en utveckling, och då tycker jag att det är bra att man får ta över och nya krafter kommer in och man kan göra en liten omstart och så här. Så de har ju kraft och så där. Mm. Jag är gammal, jag är 67 år, mm. Jag är pensionär och ska ju ta det lugnt. Åka hoj bara. Jag ska åka hoj bara. Du är väldigt snabba glasögon, det måste vi ändå kommentera. Jaha. Ja. Snyggt. Ja, tack. Du vet att det är trendigt nu, va? Jaha, okej. Okay. Nej, visst jag inte. Men, Christer, vad jag förstår, om jag räknat rätt, så är du dömd över 50 gånger. 54 gånger i svensk domstol. Du har avtjänat över 30 år i svenska fängelser. Ja. Om vi går tillbaka till den tiden, varför hamnade du där? Ja, jag kan ju säga som alla andra brukar göra att nej, det var ju deras fel. Det var ju polisen som var dum i huvudet som tog mig. Nej då, nej men jag hamnade snett egentligen redan i skolan. Och jag var ju en kille som hade problem. Alltså hade ju kanske en liten hjärnskada som de sa då. Det hette ju MBD på den tiden. Mm. Minimal Brain Dysfunction då. Och idag heter det ADHD. Mm. Och jag fick medicin som liten då i Skåne. Jag föddes i Skåne. Prata skånska. Mm-hmm. Kom till Stockholm. Det är orofet. Och då så retade de mig. Och jag mådde jävligt dåligt när de retade mig. Och de hade tagit bort den här medicinen i Stockholm, för den fanns inte i Stockholm då. Så, att, mm. Så det började med att du blev mobbad egentligen då? Ja, det började med det liksom. Mm. Och sen så fattade jag att jag skulle slå till dem. Så jag slog till en kille, började med liksom. Och då blev det liksom, då blev det på ett annat sätt. Då fick jag respekt och då... Ja, gjorde jag ju så hela tiden. Mm. Jag slogs ju hela tiden och var den som var bråkig. Hur mådde du då? Alltså hjälpte det dig någonting? Det var fantastiskt. Det var ju som en ny värld att öppna sig. Liksom. Ja, för jag tänker ändå att det är någonting som får en att fortsätta. Absolut, det. Absolut. Sen så kunde de inte ha mig i vanlig klass, så då blev det ju OPS-klass som det hette då på den tiden. Mm. Och där så var det ju likadana killar som jag, det var mest killar som gick i den här klassen. Så att, sen så, alltså vi bråkade ju med en lärarinna då liksom, så att vi skulle skrämma henne och då tappade vi ut henne genom fönstret. Så att, oj. Så att, och då kom de och hämtade mig och så körde de mig till ett pojkhem, ett gosshem för vanartiga gossar. Som ett EOS-hems gosshem för vanartiga gossar. Och sen fortsatt eskalerade det här? Bara. Ja. Andra dagen på det där hemmet så hittade jag en kille som höll på med massa sprutor och grejer. Och det var ju väldigt intressant. Så då fick jag min första jungfrusil där. Liksom. Vad är det värsta du har gjort som kriminell? Det beror ju på hur man ser det. Det är när man skadar någon. När jag har skadat någon så är det ju naturligtvis någonting som jag ångrar i att jag gjorde. Mm. Men liksom, jag har ju varit inne i villa och det kommer hem hund och familj och jag ska ut och det är liksom pressat läge och då får man ju slå sig ut liksom, och då sådana saker vill man ju gärna glömma. Någonstans i de här åren så bestämde du, så fick du nog. Ja. Vad var det som fick dig att bryta den banan? Alltså det finns ju lite olika skäl till varför jag ville bryta. Mm. Ett var att jag fick två barn. Och då försökte jag att lägga av och knarka och lägga av och göra brott. Men jag lyckades inte.
Och då skadade jag så att säga barnen, tyckte jag liksom då, så att, så försökte jag hålla mig borta från balen och så här. Och från den mamman då och så. Och sen så alltså det är en kriminell karriär. Man går upp och så är man lite på topp där uppe och det går jättebra och man trivs med det kriminella. Och sen, sen börjar det dala och så, liksom, så blir man en dålig tjuv. Och då, det var liksom det värsta. När kände du, liksom, vad var det som gjorde att du sen ville dra igång kris? Jo, det var så här att jag gjorde en väldigt massa olika behandlingar. Kriminalvården, tack så mycket för att ni har räddat mitt liv. Men jag fick jättemycket behandling. Och jag var nog så fast skadad så att jag behövde mycket behandling. Och då fick jag olika modeller. Sen så fick jag en behandling 1994. Och på ett ställe som heter Gälla då, i Uppsala. Och då var jag där och klarade mig ganska länge, 6 månader efter frigivningen och sånt där. Det har jag aldrig gjort förut. Och så att det började liksom fästa lite grann, och det var det här 12-steg då som började fästa på mig. Och sen så funkade inte det den gången, men efter det så var jag på ett annat behandlingshem och så funkade inte det heller. Och sen så, det var en resa att hitta rätt helt enkelt. Så sista gången då så åkte jag fast och igen då, för att jag kunde inte liksom släppa det där med ölen. Jag tvungen vill att dricka en öl och sådär. Och så liksom så här, så jag liksom tyckte det är öl kan jag dricka. Det är inte knark. Ja, och så, men i alla fall så fort jag drack öl så tog jag knark. Så åkte jag in igen. Och då, när jag åkte in sista gången där, eller än så länge sista gången då, får man säga. Så vill jag ha en behandling igen. Ja. Så kriminalvården sa ja, visst, jättebra. Och så kommer vi upp, så går vi upp till övervaksnämnden. Och så säger övervaksnämnden nej. Christer Karlsson, du vet precis vad du ska göra. Det är bara att du gör det. Och då gjorde jag det. Då tänkte jag så här att och sen så hade jag den här idén att starta kris. Till sist där, eftersom vi har ont om tid, Christer. Med tanke på den våldsspiral vi är inne i samhället och med alla de gäng och den grova kriminalitet som finns, vilket är ditt, så att säga, råd till de som har hamnat i fel mönster? Vad är nyckeln att ta sig ut? Nyckeln, alltså att lämna gäng. Det, för det första så är det svårt när man har en hotbild på sig. Om man vill lämna i vredesmod eller i liksom det här, då måste man kanske ta kontakt med polisen. Men det finns en avhopparpolis som jobbar väldigt, väldigt bra med avhoppare. Och det är bara att ringa till avhopparpolisen. Och de är inte intresserade av liksom en massa, att du ska tala om en massa, att det ska vara tjallare eller så. Utan de vill bara hjälpa dig att komma bort. Det tycker jag är ganska bra. Och sen så kris hjälper till också, de som är i good standing, så att säga. Stort tack för att du kom hit. Får du njuta av sommaren på hojen då? Ja, tack så mycket. Ja, tack Christer.